Yeah, Percocet, Miley Percocet, Miley Percocet, rep the set, gotta rep the set, chase a chick, never chase a bitch, chase no bitch, mask on, fuck it, mask on. Hejsan allihopa och välkomna till en video här på vår kanal. Vi har tänkt testa slimes från skala 1 till 10. Och ni får också skriva vad ni tycker i kommentarerna. Det här är då första slimen. Sen har vi den här. Och den här. En mini-slime. Och en lerslime. Vi berättar mer om dem sen. Okej, jag tycker att vi kör. Börjar vi med den här. Den är jättebra på polka. Stretchig kan man säga att den är. Ganska i alla fall. Fast problemet med den är nog... nackdelen är att den är ganska sticky. Men ändå flott. Den är väldigt sticky. Men annars är den bra. Så jag ger den nog en 6. Jag är en 6,5. För den var ganska bra. Det är det jag ger dem en flott. Det enda problemet med den var att den var för sticky. Annars hade man kunnat göra så här. Innan var den typ så här stor. Men den har torkat så den blir typ så här liten. Jag tycker att vi ska börja med nästa. Denna, vi ska inte hälla ut någonting av denna. Väldigt lös. Alltså det är som vatten. Så ja. Vi får bara doppa fingret. Inget mer. För att den är så pass dålig. Så fan det kan jag göra. Ja, vi tar den här. Ja. Ni ser. För rinnig. För sticky. Ostretchig. Och opokig. Nej men man kan poka den. Och så tar vi nästa. Madde börjar med den här nästa. Okej. Den är ganska bra. Men kanske inte så stretchy. Nej. Bara om man kör lite långsamt så blir det stretchy. Like this. Ja. Jag ska se för den pokar. Den pokar inte så högt så som den gjorde. Men den är fortfarande ganska bra så jag gör kanske 6,5 också faktiskt. Den här var rätt okej. Det var inte sticky men jag gör nog 5 och en halv. Lägger vi tillbaka den. Och det var då slime nummer 3. Och slime nummer 4 är då denna mini-slimen som hon gjorde av de här 3 och 1. Vi blandade slime nummer 1 och slime nummer 3. Och det här är då resultatet. Alltså, den blev hyfsat bra. Men problemet är att båda slimerna som vi blandade är ganska små. Och vi vill inte blanda för mycket. Ja. För de är liksom unika. Så det blev en jätteliten. Dock tycker jag att jag kan få testa. Alltså den här, jag hade gett den typ 8 eller 7 samma här. Ifall den hade varit större. Håller jag med om. Alltså typ 4. För att, alltså titta vad liten den är. Ja. Slime nu. Det här är då en lerslime. Och jag tänkte snacka med om den. Den är då... jag fick låna den av vår lilla syster som att vi bara hade 4 slime annars.
Eller egentligen 3 som att ibland denna. Men ja, men vi kommer göra fler. Och den här är då lite uttorkad på grund av luften. Men det var mycket bättre när man köpte den. Så ni som köper en sån här, jag rekommenderar inte att ni ska använda för mycket varje dag. Alltså. Så, för annars blir den för dålig. Jag kan sätta fram den här i mitt, så kan ni se också. Och det här är när man håller på med den. Alltså, ifall man tar små bitar och håller på lite så kanske den är lite... Och vi har lite dåligt ljus här inne. Men det är då lampan. Det här är typ sådant. Och ja, jag tycker, ni ser, det går inte att sätta ihop nu. Jag tycker nog lägga tillbaka den. Vi kommer att göra en visning till på våra slimer. Så ni vet vilka vi har. Bara så nu kommer vi inte kunna göra videos så ofta. För sen där var den sista slimen. Så bara så nu kommer inte vi kunna göra så många videos. För att hon var typ kanske 1 mil från oss. Jag vet inte. Typ 1 mil från oss, kanske 2. Så ja. Men det här är då min kusin. Så kan min lilla systers också. Men ja. Imorgon hon kommer sova över. Så imorgon kommer vi ha en vlogg. Jag hoppas att det går bra. Men ja, det var allt. Glöm inte att prenumerera, likea och kommentera vad ni tyckte. Förresten, jag glömde att ge... vad jag tyckte om denna. Jag tycker nog 3. Innan hade det kunnat vara 10. Men nu, just nu är det nog 3, 2,5. Något sånt. Ja, jag håller med. Men då var det allt från den här videon. Och hoppas ni kollar på nästa. Så kommer komma ut imorgon. Ja, idag nu. Skitsamma. Hej då!